Jo, Förstås. förstås. Ja, nu har jag precis börjat första avsnittet också. Lite off-cam. Det var ju inte så jätteroligt. Det var ju bara två förstås och lite, ja. Skitsamma. En liten tankeöverraskning här som jag... vad håller du på att bygga ett golv här, eller? Freshface eller vem? Nej, du. Alltså, jag håller på att bygga en trappa här och Vart håller ni hus? Jag är ute och samlar massa wool efter wood-samlingen. Jaha, där har du din Nej, banditskojare. jag vet inte vad jag gör. Så att gör du om Nej, och gör jag rätt. bygger ett golv här nu. Bara för att det var... Det blir nog jättebra. Men tanken är att... så här, en liten inspelningsplan. Vi ska byta bas. Nej, jag Byta skojar. bas. För det har vi aldrig gjort förut. Nej. Nej, det var bara drygt. Vi ska inte byta bas och det är Nej, inte vad första skönt. april. Usch. Du är Det var inte humor. 15, fy fan. Ja, nej. Men nej, det här vart ju flöjt på dig. Du står ju alltid där man bygger. Ja. Vi får nog göra ett enchantment table och stoppa in board to death i det. Jo. Oj, nu vart det ju rakt. Det här ser ju för jävligt ut, Johan. Ja. Jag håller på Men att det... bygga en viss armatur så att vi ska kunna plocka ner det här bygget. Frisk man med sin konstruktiva kritik. Jaha. Jag är Det ser... ju kännbart uppriktig. Ja. Ja. Nu ska vi se. Jaha, har du börjat spela in din bjäver? Ja, det var ju gjorde då när jag sa att jag hade börjat. Okej, vad bra att veta. Kör förstås helt utan timer. Vi Förstås. freestylar. Oj då, är det på det viset? Ja, nej, det är bara jag kom på den. Du Så. som hade blivit så bra på timer. Ja. Jo. I alla fall i Vart skallblock, men det är håller den där Rickard hus? Ja, jag vet inte. Han finns inte, det är bara Madickens påhitt. Ja, alltså den här byggnationen, kreationen är ju faktiskt jäkligt horribel. Hamburgertallrik där, ja. Så här, innan du kom in på servern så satt jag, eller det bara, men ska vi plocka ner den? Jag bara, nej, vad fan, alltså det är ju i alla fall symmetriskt byggt och liksom så här och så här, liksom, bara så att jag försvarar liksom, så kommer du in och bara raserar ner alltihop. Alltså. Ja, jo, men Ja. du kan ju inte med liksom handen på hjärtat sitta och säga att den ser bra ut. Ja, det är inget skrytbygge någonstans. Alltså, det... Det får vara en reminder att planera våra byggen bättre i Ja. fortsättningen. Kanske inte bygga 7 miljarder våningar i samma mönster. Men jag håller på att fixa till lite i alla fall. Det kanske hade varit snyggare om det hade varit glas istället för... Vad heter det? Det där röda. Nether rack. Vad ska man med netherrack om man inte använder det? Ja, när man kan Elda använda kanske? gas istället. Elda? Ja, tända på så. Jo. Lampor. Jo. Väldigt environmental dangerous. Här är jag. Ja. Ja. Elda netherrack i djungeln. Känns som ett vinnande koncept. Vi kanske skulle ta och starta någon skogsbrand. Ja, gör det. Du kan få låna min flintenstil. Då blir den nog populär på den här servern, tror jag. Ja. Åh, på valpens server! Ah, nu är jag Akta hungrig dig! också. Fan. Som jag brukar säga, det är bara att skicka en kommentar eller ett PM till Valpskott om ni vill vara med och spela på den här servern. Alltså efter förra gången du sa det, jag bara, jag ska inte dementera det för att det... gissa om man fick förfrågningar liksom. Det här... Det är klart de vill vara med. Fast det var inte till den här servern, det var ju liksom till min öppna Minecraft-server som jag har. Oj, oj, Just oj. det. Alltså, är det någonting som jag aldrig har tänkt på just, det är ju liksom så här, man får ju nya prenumeranter och sådär och liksom man bara, nu har du ökat med 100 den här veckan eller någonting sådär liksom. Ja,
Och då tänker man ju inte på att de här 100 nya, de har ingen koll på hur det ligger till med min serverpark liksom. Nej. Så det är ju din fullt server... rimligt när någon säger, när du säger då att jag har en server. Ja, men du har ju en server. Ja, jo, jag har två stycken snart. Mm. Lite hopplock så... också, eller? Ja, jag vet ju inte om jag skulle kunna kalla det för en serverpark direkt. Ja, det kan jag bevittna att det lät som förut i alla fall. Vad är det som inte är serverpark då? Ja, alltså park... liksom... Ordet park stämmer inte, eller? Nej, alltså jag tycker ju liksom inte att det är riktigt... är liksom... Definiera park då. Ja, men park i det här bemärkelsen skulle jag vilja påstå att det är fler än en server. Ja. Och kanske inte nödvändigtvis bara två. Jag skulle säga så här. Om Alusparken är park så har Valpskott en serverpark. Ja, precis. Ja, men typ... För jag har ju tre alltså serverdatorer. Mm. Så ja, visst, det är ju inte park, alltså man bara har ett serverrum eller två serverrum har jag väl egentligen, sovrum och vardagsrum. Ja, kallar det för vad det är då. Ja, ni kommer aldrig komma överens, för ingen av er kommer bara, ja okej, okay, jag hade fel det, nej, kanske, ja. Ja, men okej, okay, jag ska bedra den, jag hade fel, men Friskman kan ju inte ta ett skämt alltså. En humoristisk överdrivelse, ja. Ja, typ. Friskman har ju fel livstaktik rakt då. Ja, just det, så. Ja, lovely. Humor. Lovely, ja. Lovely. Mm. Ain't it humor, so say. Ja, men man kanske skulle ta och bygga sig en ny bas. Ja. En ny bas. Nej, vi expanderar här till ett imperium. Jo, men det var ungefär en park. En park, ja. Så vi har två stycken redstone-datorer. Ja, precis. Eller tre kanske krävdes. Ja, vad är det minimala? Precis. Ett gäng datorer. Sen stoppar vi diskussionen där. Ja, ja det kan vi göra. Efter senare. Senaste... Nej, skitsamma. Shit the same. Ja. Tänkte att jag skulle försöka tämna ett par kissemissar här, men jag tycker det nappar lite dåligt. Står du och fiskar? Mm. Det börjar bli mörkt tycker jag att det ser ut som också. Mm-hmm. Visst är det så? Visst är det så? Ja, vi har inte några sängar, va? Jo. Vi har inte några... Jo, då har vi. Det här uppe i basen, va? Är inte den här nya, eller så, utbyggnationen? ja, precis. Det är inte så mycket ny bas som det är en utbyggnation på förra bas. Men det är bara att springa hem och lägga det. Ja, det orkar vi inte. Jag bor ju i förrådet. Vadå förrådet? Ja. Men, eller, ja, det är ju jävla bra kistor det här. Ja, nej men det här, alltså... Är det här uppstyrt nu, alltså, idag? Nej. Vi avslutar typ med att fixa massa sånt, tror jag. För i stjärnportalsavsnittet, då stod jag och Friskman och försökte fylla in och samma lilla minikista liksom. Jo, men det var väl så det slutade och sen var det någon som fixade massa kistor. Jag minns inte faktiskt vem det var. Mm. Ja, det är ju fortfarande två avsnitt kvar som vi inte har kommit upp än när vi spelar in det här. Så att... Just det. Så, men det var ju förra inspelningsvändan. Exakt, på det viset var det. Men det här då? Jag fick ju för mig att Derel var när ansvariga för... Den yttersta ansvariga för vägbyggnationen. Så jag är med sån här... Jag trodde eller, att... Eller vad säger jag? Vet inte det. Inte väg, men den här platåbyggnationen. Mm-hmm. Runt... Här håller du på att bygga ut, eller? Ja. Nice. Våra nya bas. Nej, men jag tänkte göra ett hem så vi kan ha sängar och grejer här. Ja.
Just ja, det här skulle ju kunna dra ut i all oändlighet, för att jag skulle ju dra igång timern då när jag sa det, men det gjorde jag inte. Så hur lång tror du, vi kan ju kolla hur länge Flixman var inne i samtalet. Du, det är det, kollar du det? Eller ska du ja, det kan jag göra det? Nej, det kan jag ju inte göra. 21 minuter står det. Okej. Okay. Men han höll ju på att relogga och krångla sig. Mm. Ja, just det, det gjorde han. Det gjorde jag. Så nu är det så här, nu ska vi mäta hur kompetent frisk man är i tid. Ja, jag skulle säga. Att beräkna på, ja. 7,5 minut. Ja. Har vi mer kobbel, tror vi? Jag har lite. Jag har 64,31. Där har du. Ja, det här slänger på. Jag kan bygga, okay. om ni slänger på mig. Yes, yes. Kokoja. Ja. Jag hörde en sån. Nej, det var Fresh Face. Nej, men jag hörde den igen. Ja, han är kvar. Fan. Men hörde varför gör ni så här för? Vilken ni. Ja. Så är det där din standard standard att lägga ur block för block istället för att lägga en hel hög liksom. Nej, det är förkastligt. Ja, det är det. Jag föraktar alla som gör det. Självförakt är det bästa föraktet. Oj, nu skulle jag ta. Morras det från där nerifrån? Ja, nere. Jag är nere och. Just det, jag har tagit av mig mina glasögon. Kanske ni har sett. Nej, det har jag inte sett. Det måste vi ju inspektera. Mm. Och du skaffa linser? Mm. Så jag satte glajerna i skjortkragen istället. Det ser jag kommer upp till den där ön. Ser du inte? Får vi väl ta av dig rustningen, va? Ja, oh, förlåt. Jag är förstås på väg upp här. Nu ser jag. Mm. Choose it. Jag dör då. Hoppa ner och dö lite grann. Nej. Ser lite, ja. Jag är lite vindugd, men det går an med. Jag får se alltså igen. Alltså, vad naken du ser ut. Ja, men alltså, nu tror jag. Ja, men alltså, det är samma effekt som när någon som alltid har haft briller liksom slutar använda. Man bara, vad konstigt ser ut. Ja. Det är fan så. Alltså, den effekten är som att frisk face skulle raka av sig i skägget. Alltså. Mm. Ja, just det. Man bara, vad fan är det här? Det är ju inte. Det är ingen vänsterpartist. Nej, precis. Det är ingen zombie-pirat. Nej. Vad är planen för... Ja... Planlöst byggande, eller? Ja, men... Jag ska bygga ett hem till oss här, tänker jag. Ska vi styra upp att Friskman är byggherre och... Ja, att jag ställer mig uppe på det här fula bygget här och... Ja, precis. Och bara det är det arbetet. Ja, men nu ser det ju... Förjävligt ut. Ja, alltså inte. Alltså på en skala från 1 till förjävlig så är det i alla fall en 3,5 liksom. Ja, alltså vårt bygge är ju ytterst. Vad nu den skalan betyder, för 1 brukar ju vara så här sämst och förjävlig är ju ja, skitsamma. Ja. Men alltså, det har ju blivit lyft. Det vill jag ju påstå. Ja, med alltså, våran hamburgertallrik där borta. Nej, jag tycker nog den här jäkla netherracken alltså, det ser inte bra ut. Nej, det är mycket som inte ser bra ut. Med nej, men i och för sig, Frisman, han är ju en purist, så därför ser det extra förut ut hos honom. Ja. Ja. Han är kärs om Valpcraft-vägrare, sådana ser vi ner på. Just. Nej, hela problemet med det här, vårat bygga här uppe, är att vi vill bygga mer än vi vill samla material, så att det blir ju ganska... Ja, men jag var ju innan Friskface kom in på servern nu så fixade jag ner en hel del av den här trästam-tjofräs. Ja, jag har huggit två stycken, så jag har... Ja. Så vi har ju lite material nu. Alltså. Mm, men jag tänkte att jag skulle bygga... Du kan ta ner det här trädet om du har en yxa, Friskman. Mm, det hade jag ju inte på mig, nej. Nej då. Har du en på dig? Nej, jag hade inte det. Jag ska springa bort och kolla i mitt... Lilla kryp in. Ja, det finns järn så det vill bara göra en annars. Ja, just det. Du, äpplena, vad har de för effekt nu för din? Ja, det vanligt äpple ger väl... Det var inte full hälsa utan det var... Guldäpple ger väl hälsa. Ja.
Ja, det var det jag menade, guldäpple. Ge dem hälsa. Eller hade de inte, vad var de hade ändrat? Alltså, förut gav de ju hälsa, men sen ändrade de väl det så att de vart mat istället. Jaha. Ja, för det var ju såhär instant... Ja, men nu ja, det var det enda som gav som inte var potion. Ja. Ja, du ska göra megaplatå. Ja, vi ska väl bo i något vettigt. Du får våra sista stenar liksom och du bara slösar och grejer. Jag tänkte det är precis som Julia Kulia! Tror ni är någon bank eller som bara man kan sätta in kobbel på? Eller? Ja. Jaha, det är... Ja, jag vet inte fan, men... Nog är det så. Det är väl... Det känns som att det blir ett mining-avsnitt nästan. Fast kanske man skulle hoppa över och bara dra och mina och sen ha någonting bra kul att eller bygga i nästa avsnitt istället för att... Skulle kunna vara. Ska du lägga en rand runt alltihopa här? Tänkte jag. Då börjar jag från andra hållet så hjälper jag till. Mycket bra, mycket bra. I can see iron down there. Så. Jaha, där. Det ser jag också. Men det ser inte frisk man för att han har inte... Blad i vägen. Han har ju fel texture pack så han ser ju inte sånt. Men han tror det är diamant. Ja. Vad då för något? Ska vi ha... Ja, det kan vi ha. Köra den strukturen, eller? Ja, alltså... Trä runt om. Då ser kobblet genast någorlunda bättre ut. Ja, då ser det planerat ut. Alltså, ja, men typ... Snygg design. Alltså, snygg design. Snygg designat. Fett rätt. Men ju för sig, nu när det börjar hända saker så kanske man skulle runda av det avsnittet. För nu känns det som att det borde ju varit 20 minuter för några minuter sedan. För alldeles för länge sedan. Ja, så vi rundar av det här avsnittet här och så får Friskman säga hej då. Hej då! Vad bra! Derel, du får också säga hej då. Hej då! Okej, så vad bra! Se också hej då. Ja, så hej då.